Ja, Thomas Folkvej Olsen, förlust mot Almtuna hemma, 3-2. Ja, tankar kring matchen? Nej, syns vi gör en bra match, kommer ut i högt tempo, får ett baklängsmål till att börja med, men kämpar vidare och tar över matchen syns jag. Och syns vi förer med matchen, men jag vill säkert på slutet slipper in med 1-1 igen och förlorar i söden. Så allt i allt grej match. 4-3 blev det förresten när man tänker efter det. Du, två mål från din klubba. Vad tankar kring det? Du spurtar iväg här i poängligan. Ja, nej, det är alltid kul att göra mål, men när vi förlorar matchen så gör jag egentligen inte det någon. Men ja, sån är det. Det verkar som att det lossnar lite för dig nu på slutet här. Det blir stort sett mål varje match. Så hur känns det? Nej, det är självklart kul. Det har mycket självtillit om dagen och känns som allt går in på något vis. Så ja, det är väl bara att fortsätta att skjuta och hoppas att det fortsätter. Ja, förlust då, men vi har ju trots allt gått framåt hela SSK här. Och ja, tankar framåt nästa match? Nej, vi brukar bara torska en i rad, så vi satsar på att studsa tillbaka med en gång och vinna nästa. Nej, men jag önskar stort lycka till med det. Tack för det. Tack själv.